Hörrni, idag ska vi ta oss an någonting på grillen som man gör egentligen alldeles för sällan, men som är väldigt populärt och blir vansinnigt gott. Vi pratar om portabella-svampen, eller portobello. Jag tror att det heter portabella. Och den här ska vi grilla, vi ska ha en burgare och den kommer bli fantastiskt god. Den här filmen den är i samarbete med Castello och det här är deras burger cheese som vi ska använda idag. De har ju en massa andra goda ostar för dessertbrickan, men den här är fantastiskt smarrig just när man ska göra burgare. Och är det någonting som portabellon behöver så är det lite mer skjuts i smakerna och det ska vi tillföra. Och då är det sån här ost så himla smarrig att ha till. Vill man ha ett lite mer så här barnvänligare alternativ, den här får ganska bra tryck i smaken, då är ju deras cheddar också vansinnigt god. Det blir så bra karaktär på det här. Och så här lång eftersmak som är så himla härlig. Men jag ska komplettera med lite andra grejer. Grillen är startad. Svampen är redo. Ska hämta lite mer saker också. Häng med! Och är det så att man efter att ha testat mitt recept, vilket ni förstås måste göra, vill ha lite mer inspiration så lägger jag en länk i beskrivningen under filmen till Älskade Ost som är en grymt bra receptbank. Gå in där och kolla för lite mera inspiration. Och nu tror jag grillen börjar bli varm och det är nämligen superviktigt. Det här är vad vi ska använda oss av idag då, och det är ett hamburgerbröd och jag gillar sån här briochebröd och de här ska vi grilla på lite och då bara på den sidan. Sen igår kväll så förstekte jag lite lök. Den här gick på låg temperatur med lite smör under väldigt lång tid. Jag pratar typ så här 3 på en 10-gradig skala. Då börjar den precis få lite färg, den blir mjuk, den blir supersöt. Den är liksom inte riktigt helt så här karamelliserad, men jag tycker om den har lite lökkaraktär kvar. Och så kontrasten mot det här söta, det blir det här syrliga. Och det här är ju picklad rödlök. Krispig, syltlökstoner, supersmarrigt. Och så har vi våra burger slices. Här va, hoppsan, den här hade jag visst ätit en del utav. Kan vi ta en bit till. Salt, romansallad, lite tomat. Någon barbecue-sås. Och så har vi liksom portabellan. Och den är ju fin för den har ju liksom ingen fot här. Det hade den visst det. Den ska vi ta bort. Så här. Får vi bara huvudet. Så. Och sen brukar jag salta den här lite så här inuti. Då ligger saltet kvar här. Och sen så grillar vi den först på andra sidan. Och då kommer den att liksom släppa lite vätska här. Och då kommer den att ta upp saltet. Och så kommer det sen gå tillbaka in i svampen. Och så sälta upp den lite. Annars är det ett helsike att salta de här. Så den här ska vi strax lägga på då. Det här ser ju helt lysande ut, jösses. Det är ju rena masugnen. Så nu lägger vi på svampen. Och då får den grillas på ena sidan först, som sagt. Och den ska kanske inte ligga där det är som liksom superhetast. Utan den behöver få lite tid på sig att bli genomgrillad. Lägger vi på locket. Och det här går att göra på precis vilken sorts grill som helst. Nu har det gått en 3-4 minuter ungefär. Och om man kollar på den här, man känner att det börjar dofta svamp. Den har fått såna här fina ränder här under. Nu är det svårare att lägga tillbaka på exakt samma ställe. Och sen börjar den vattna sig lite här uppe, vilket gör att det här saltet smälter och rinner ner i. Och här gäller det ju liksom att reglera temperaturen lite. Jag vill ha den på ungefär någonstans mellan 220 och 250 grader. Så att den ska upp lite, men den sjönk här bara för att vi öppnade locket. Och nu tar vi och vänder på den här. Kolla, nu har det börjat strömma upp vätska. Den blir nästan liksom kokad. Kolla, ser ni här hur den ser ut va? Man ser liksom att det kommit upp massa vätska ur den och tar den med sig saltet och så, ja, ni fattar grejen. Tillbaka här på. Så, och vad jag sen gör det är att jag vänder på den så den blir grillad på andra sidan också. Så, och nu ska ni få se. Nu har den här fått färg på andra sidan också, kolla. Då använder vi den här fantastiska formen på svampen. Lägger i lite lök. Om man nu inte har stekt löken innan, då kan man ha i lite silverlök i. Den är ju så himla mild och fin. Och sen lägger vi på en skiva ost. Den här burger cheesen. Och så lägger vi på locket. Alright, kolla nu då. Nu börjar osten smälta. Det är viktigt med smältegenskaperna alltså. Så lägger jag på brödet här. Så, och så grillar vi det. Bara på den sidan som är inåt. Inte på utsidan. Så, får vi fram smörsmaken. Kolla. Tar vi undersidan av hamburgerbrödet. Och så gillar jag att ha på lite barbecue-sås. Tänk nu på att den här svampen är så saftig i sig. Man behöver liksom inte vräka på massa grejer. Men den här ger bra smak. Och det passar så himla bra med osten också. Så bara en skiva romansallad.
Ett blad kanske heter, sorry. På med portabellan. Och här är ju grejen att ofta så ställer man den åt andra hållet. Men vi vill att den ska agera som en skål för den här löken och för osten. Titta här. Och så har vi på lite tomat ovanpå det. Har på lite salt på tomaten också. Det kan vara extra gott. Lite syrad rödlök. Och så lägger vi på locket. There you have it. Okej, så kort recap. Vad har vi gjort för någonting? Jo, vi har tagit portabellan som är en så här fantastiskt god svamp. Tagit ur liksom stammen inuti. Haft i salt, vi har grillat den. Och när den har blivit grillad så att det liksom tränger upp vätska som blandar sig med saltet. Som sätter sälta till svampen, vilket är väldigt, väldigt viktigt. Vänder man på den, grillar på den igen. Och sen har man i. Och sen har man då i den här löken som vi har stekt i lite smör. Den här var ju kall, men det gör ingenting för den blir ju varm när man lägger i den här och sen har den kvar i grillen. Och sen på med en skiva burger slice, castellost, den här fantastiska osten. Och sen har jag då grillat på lite briochebröd och så har jag monterat ihop den här. Och nu är det dags att provsmaka. Alltså. Och satfläsk. Dels är det så väldigt gott med den här portabellan, för den har liksom en, inte en köttig textur, men den är så väldigt matig. Det är man verkligen biter igenom någonting. Och så är det så mycket grönsaker, du får det här krispet. Och sen så kommer smaken av barbecue-såsen, av osten. Och så lite rökighet. Det här är också en sån här kul grej, man vill servera lite variation. Man kanske har några vanliga hamburgare, man kanske har några vegetariska liksom. Och du vet, allt ska tilltala alla. Och då, det här är sån hit. Gud, jag ska göra mer sån här i sommar. Och som sagt, vill du ha mer inspiration till grillen finns det en länk i beskrivningen under filmen. Tyckte det här var kul, vill se mer grejer från grillen som passar till sommarens härliga dagar som väntar, så tryck jättegärna på like. Har du några tips på andra grejer jag borde göra eller på andra sätt som jag kan använda den här osten eller deras cheddar, skriv jättegärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar så gör det, för jag är snart tillbaka med en håll i hatten, en ny film, video, vad ni nu kallar det.